Uppgift nummer 17. Jamal ska köpa 100 fiskar till sitt nya akvarium. Han vill köpa blåtäror, slå stjärtar, kanske heter det, och cyklider. Se bilder där då. Blåtärorna kostar 10 kronor per styck. Och slöjstjärtarna kanske heter det. Och cykliderna 200 kronor per styck. Jag vill ställa upp följande ekvationssystem. Så är det där 4 plus x plus y. Frågan är, förklara vad y står för i ekvationssystemet. Så y står för 10 ju. Så det ska vara antalet. Blå tetra. X. Nej, det var y. Vi behöver inte ens x där. X i alla fall kostar ju 50 kronor, så det måste vara slöjstjärtarna. Okej. Okay. Då tar vi B-frågan. Bestäm hur många blåtärtor och slöjstjärtar Jamal kan köpa om han köper 4 cyklider och totalt ska köpa 100 fiskar för 3000 kronor. Då använder vi den här då. Så om vi har ju, om vi subtraherar båda led med 4 och subtraherar båda led med 800, så har vi x plus y är lika med 96. Och här har vi 50x är därmed 10y är lika med 2200. Så. Ni kan naturligtvis använda additionsmetoden eller vad heter den? Substitutionsmetoden. Men jag skulle räkna med substitutionsmetoden. Additionsmetoden den här gången. Så om jag multiplicerar den här med negativ 10. Så är det negativ 10x. Så det här med 10y. Är lika med negativ 960. Så är det 50x. Är där med 10y. Är lika med 2200. Då här är det 0. Så är det bara 40x. Är lika med. Så väcka upp min räknare igen. 2200, subtraherar 960, så får vi 1240. Dividerar vi med 40, dividerar vi med 40, så har vi x är lika med 1240 eller 124, dividerar med 4, så har vi 31. Stycken, vad blir det? X ju handlar om slöjstjärtar. Stycken slöjstjärtar. Så har vi x plus y är lika med 96. Så har vi y är lika med 96 minus x. Så har vi 96 minus 31. Så har vi 5, 65. Stycken blå tetror. Och han har redan bestämt 4 stycken cyklider då.